Jag är med på Olofs nu. Ska jag ta Ludvig sen? Kommer det nog snart visa. Varför ringer Sara telefonen? De dumma i huvudet som de flöter. Varför har de telefon? Om man inte svarar i telefon. Jag vet inte. Hallå? Jag kommer till Elins mobiltelefon så jag kan inte svara just nu. Ingen har sagt annat. Vilken mängd... Jag har blygläffar också! Vågar man så kan jag ringa till. Du behöver inte stämma med. Ta en till. Bara det är roligt. Det var lugnt. Ja, det kan vi ta. 020. Det är skönt, Magnus. Magnus, det är jättebra. Nummer ja, där har vi. Ja, den är rolig. Ja. Ja, hallå, det är... Greetings från Finland, det här är Marco Rollalainen. Och Pekka Rollalainen från norra Finland, och vi sänder här idag med dig. Vi vill att du svarar på lite frågor om det skulle gå bra. Ja. Vad, har du finne på kuken? Ja. Du har det? Ja. Då vi vill inte prata med dig, för finländare ska inte ha finne på kuken, fast... Lägg inte på. Ludvig. Ja. Det är så du heter. Ja. Jag vill fråga dig en sak. Fråga på. Ja, svara nu. Svara då. Svara! På vad då? Vi frågade just. Vad frågade du? Ja. Så, jag tycker du ska svara nu. På vadå? Svara! Vi har frågat två gånger och du svarar inte. Var är du dum i huvudet? Inkompetent dum i huvudet? Hela jävlar. Vi tar häxa, skit. Okej. Fattar du nu? Nej. Hör du det nu? Nej. Har du klippt av din kuk med häxax? Nej, inte än. Inte än, nej. Du försöker göra dig lustig, va? Men passa dig, annars klipper vi av den i natt. Nu ska vi ringa annan människa. Så du får ha det jättebra. Inte pilla för mycket i rumpålet med skruvmejsel och sådana grejer. Utan det är jättebra. Ja. Ska du helst säga någonting också? Va? Du påminner om någon. Om då? Jag vet inte, men du låter lite som... kommer du ihåg? Ja, han glömt... Nummer 1. Nu vi ringer ännu en person, för vi tycker om att ringa ännu en person. Och vi ringer en person. Bosey, bosey. Hej, du kommer inte kika från där. Jag kan tyvärr inte svara just nu, men lämna ett meddelande. Ja, det var Marco här. Jag ville bara säga att jag gillar att runka public. Hej då. Vi har inte så mycket mer att säga, för jag ska ut och pilla mig i stjärten med en stor motorsåg. Vi vill hälsa till några. Till några vi känner väldigt stor känsla. En i våran favoritartist som alltid stått upp för oss, våra barnhållskompis, Markolio. Sommar och sol, Markolio. Du är cool. Vi vill hälsa till en till, våran egen barnmorska. Ja. Våran egen slemboll. Våran egen fisk. Fläsk och flaska. Våran egen... Ja, nej, jag vågar inte. Ellen Kines. Det var vårat meddelande. Tack och hej på hjärtat. Vill du förstå detta, Ellen? Jag ska översätta. Ling ling bang bong ling wa ling ling la ling la lu ling ling la ling lu la ling I don't know. Det var allt från hjärtat. Ha det bra, puss hej.